Jag var med och träffade tjejen på anställningsintervjun. Hon hade klena, riktigt klena språkkunskaper. Men hade en oerhörd vilja och motivation. Och då förklarade för henne att vi kommer ge dig chansen för att du också ska få din fasta anställning. Det är att du visar att du utvecklar din språkkunskap. Ahmed heter han och är från Syrien som kom in här förra februari, mars någon gång och presenterade sig lite hastigt för det var väldigt mycket folk. Men sen kom han i alla fall lite försenad då. Men jag har ju fått lära mig att så är det lite i Syrien i alla fall. Det här med tider kan vara lite varierande. Även om man nu håller dem klockrent. Och vi har förklarat att i Sverige funkar det på ett annat sätt. Då fick han i alla fall chansen och visade vad han gick för. Och det gjorde han verkligen bra. Alltså, och visade sånt intresse för att lära sig språket. Vi vill hjälpa honom på hans resa. För att komma in i det svenska samhället. Och han är ju verkligen sugen på det. Så att det har ju nu lett till ett tillsvidare jobb. Då är det en kvinna, jag tror hon är 45-50 år. Har gått, fick vi reda på, 5 år i grundskola i sitt land och kommer hit. Och sen ställer vi då kraven att de ska kunna dokumentera, de ska kunna kommunicera. När man nu får veta att hon bara gått 5 år i skola i hemlandet och sen ska lära sig att skriva och prata på ett helt nytt språk. Så har man en annan förståelse för det. Han har även lärt oss en hel del. I och med att han har haft egen klädbutik i Syrien så har han ju också idéer om hur man kan hänga kläder och presentera kläder. En del har varit helt vansinniga, jättekul har vi haft. Och en del har ju varit som vi har tagit till oss på ett bra sätt som har passat oss. När vi gör ute på plats och gör platsbesök, då kan det ju till och med vara en fördel att ha ett mångkulturellt perspektiv där man då möter kundens kund. Där det ibland där språkkunskapen som inte är svenska kan komma till nytta. Förutom det har givit oss, alltså rent personligt har det givit mig en mycket större förståelse. Det har varit givande på arbetsplatsen. Man har skapat en öppenhet att våga fråga om olika ord. Säger man så här? Kan man skriva så här då? Jag tror väldigt mycket på att om man ger en människa chansen som kanske inte får chansen någon annanstans så det är ganska stor sannolikhet att man själv får ut väldigt mycket mer av det för de är beredda att anstränga sig lite mer. Så jag skulle säga att våga ta steget ut och anställa den första personen och bjuda in till en sån resa och se hur mycket det kommer att ge för din organisation. Hon har ju också varit med i det här och hon är ju så glad att hon nu överhuvudtaget vågar öppna sin post där hemma. Kan faktiskt kommunicera med skolan med hennes barn. Och det är en häftig resa när man hör såna här grejer. Jag vill verkligen rekommendera det. Man blir så glad när man ser detta. Va? Det har ju lett, att vi har gjort det har ju lett till att han har kommit in i samhället på ett annat sätt.